jump out. Bertil gräver upp Charlie, eldställningen. För vi har haft den på Charlie. Känner vi som en CC. Sen vill jag att vi tar oss ut på och tar terräng jämt mot Hemfarm samt nordöst. Så vi ska inte bara med helt hållet, men vi ska inte börja springa mot Hemfarm. Sorry, vana. Ge dem lite tid att komma dit. Ja, 30 sekunder är väl allt de behöver. Ja, ja, nu har jag slått. Inkommande infanteri, Charlie markör och en hel skål kommer. Åh, vi älskar den här frag nu alltså. Ja, läck om farbror. Jag menar, det är Tav och Itta. Det känns som att de spränger det för länge. Vi har fordon som kommer in från väst, norrut. Ja, striker. Försök få upp en marker på den som är smälig. Bron. Bron och rush. Nu kör vi. Akta trappan. Kom igen, rör. Alltså det är trädet, det är sugen röv. Nej, det var viktigt. Vart är du? Helt inte. På taket. Ut med det du har, arslet. Så jobbar vi på det. Hej, ammo. Är det du? Ja. Jag kommer nu. Fan, jag dog. Får jag lite mer syns under skjuten. Det räcker. Jag försökte, men jag var på vägen och så. Got him. Mer skytte österut vid marker. Bra, vill ni ta terräng mot marker? Ja. Kan vi halvmarkera den? Till en trycker på tappen. Oh shit. Jaha. Let's go. Ja, vi brände alla precis. Snyggt. Hey, but guys, shovel this. Thanks. Är det matte? Matte? Ja, tjejerna. Ja. Nej, det var inte vår matte. Det var lite lösa. Nu har vi lite skit också. Vår matte. Han har inte spelat på ett tag, vet jag. Ja, samtidigt tar terräng mot hubben där borta. Lägger en marker. Spela med mer rally. Timmer, du behöver mer ammo, okej. Okay, det är fler vid muren. Du måste ha den närmare. Gör det. Ja, jag får vi håll. Det ligger där vi gör såhär. Ja, men det är ju märket. Jag har tagit. Cesar, vi tar det mot hem. Bertil fortsätter mot hem.
Jag försöker vara snäll och inte steamrolla så mycket. Oklart. Jag börjar bli den andra över här. Tänk på spridning också, gubben. Ja, visst. Au. Jag inte skiter vid marker. Ja, jag ska rädda dig. Ja, ta det lugnt bara. Vänta tills det går att sätta. Nej, men sjukvården är ju där. Du behöver inte göra det. Tänk ut och skjut bara. Du är rifle. Ja. Låt sjukvården jobba sitt. Ska... Ta hitta bra hälsning och skjut mot dig. Ja. Ja, han är död också. Pass, vänta. Mm. Ja, jag tar dig först. Så, vi har rökskyddat token, men inte mycket mer än så. Ja. Mm, ja, jag tror han har glömt av oss. Vi kör krypet. Ja, jag kan kanske här. Samla staminer bara så har vi så. Är vi nöjda? Ja, jag är nöjd. Ja, jo, jag förstår det. Skytte framför oss. En nere. Bra, var samma stöt med skytte. Markeringen kom. Det var med bra med ner Charlie. Charlie VOIP. Fattat. Spana med radio, vi kör in. Radio tack. Så vi kommer dö alltså, ja. Bra, ni förtjänar det jävla fittor. Ja. Oh, vad ni förtjänar. Tänker med... Hallå, vad har med dig? Ska ju tänka lite annorlunda också att de dog istället för dig. Nej, jag dog också. Tänker maka. Så tar vi träning mot dem. Men vi måste vara lite snälla mot dem. Ni har ju sagt det. Jo, men det är skillnad på att ta efter mina beslut och ta lugna beslut. Ja, men det är inte kul alltså, att vara lugn. Alltså, vi vill dö för att vara snällt. Nej, inga män. Inga män. Vi hatar män. Okej. Okay. Alla spånar på marker och sen är det bara crouch till hem. Man får inte stå. Då går det ju långsammare. Jag hörde att om man hoppar framför RPG:n så kan ni flyga med, så kan jag kan skjuta bort det till hemfart. Team Fortress där. Rätta sig aldrig det namnet igen. Åh, Team Fortress, så jävla kul. Åh, bäst. Ja, ettan alltså pratar jag om då, inte två. Nej, tvåan. Jag kör faktiskt alla Team Fortress 2 än vad jag har varit på skåd. Jag har 3 och 6. Jävlar, vilken nörd du är. Ja. Det är mitt första competitive spel faktiskt. Jävlar, och de gräver. Ja, vi kommer så fort vi kan. Fjärde Lodgen ligger österut här, jag ska kolla ner radio på den.
Då ser jag om man lämnar nycklarna i. Du killar, vi gräver upp Saab och sen base rape honom istället. Så tar vi det lite lugnt. Vi har halvvägs till hem. Fjärtlig radio hittad. Vi är med i... Ja, men gräv inte ner. Rör den inte. Gräv inte ner. Du får ingenting, men om du dödar dem på hubben får du faktiskt kills. Ja. Du vill ha kills, ska du spela in cookie. Hub markerad med röd. Är det en hatt och latt här borta? Snyggt. Magic, vi ska spawn rape dem. Lite till hemp nu. Varför det? För att de kommer torska radio säkert. Nej men ja, jag sitter borta med dig då nu, kom igen. Det är inte jag. Jag sitter här med min kniv redo liksom. Ja, ja okej, vi drar ifrån. Okej, det var för en del grejer då. Men jag fick ju bara redan lägre. Den är redan lägre. Jag men det skulle stirra på det där jättelänge. Utan att hitta det. Jag fan dra åt helvete. Jag stör mina planer. Shit, jag måste hitta en flykt med. Spräng vår. Boom. Han kan springa iväg från en granat. Inte man kan ta fram på han skulle ha... Hora! Hej. Ja, på. Ja, jag blev one-tappad så jag blev ägd. Nej, vi tar hem nu för fan, jag orkar inte. Nej, jag springer hit ur legendal... Ja, kukens... Kukens fitta. Nej, bra, kom. Tänk på det. Tuk, jag gillar din dedication. Mm. Så jag äger upp det, sa du igen. Nu har de lite handikapp. Jag får lära mig kartan, men jag vet du ska se på kartan, är det öster eller norr? Ja, jo, vi ser, alltså, men säg aldrig om det. Nej, okej. Okay. Det skrämmer han. Det här är jättekorrigerat, Kalle gör det. Akta dig, han är tysk och arab. Han är livsfarlig. Jag vet inte, han är inne i dag, här minuter. Rata. Slipper du svinga så jävla långt till det. Fredde, du vet att Kai är grävd upp radion va? Han gömmer sig så att han håller på min position. Jag sa spräng, den har en helt annan flyg. Helt annan flyg. Du vågar bara inte din lilla fisk. Det är så spelet funkar. Vi går in, döda fem pers. Man vet ju att du inte har varit GL. Nej, för det är en helt annan grupp. Kapten är plockad. Vi har ingen sjukvård. Jo, det har vi. Mitt. Du tog okay, det. Tycker du är en match? Ja, alltså pissa på match men bara så vi vet. Ja, men skit honom. Pissa på honom igen. Ta på honom i två sekunder så springer du ifrån. Då kan du faktiskt säga att du har tagit på honom. Ja, ingen fara. Bra, vad jag har tagit.
resten under gången idag. Ja, jo, det är helt bra. Jag plockar upp medic och hela mig själv, jag har ingen bandage. Vad fan vill du? Vilken medic? Oh. Tog vi upp hela snabbmarks med den svajen. Bra liknys. Det där var 2 meter ifrån mig. GRK! Lite förvarning nästa gång. Nu är rally. Aj, aj, aj. Aj, aj, aj. Åh! Det måste vara kanare här ju för fan. Ja, de är markerade. Ja. Åh, oh, du ligger mitt i hålet. Jag... Vänta lite. 25 rally. Kajer håller rallyn i 20 sekunder. Jag håller inte någonting. Ja. Jag får ta. Oj. Oh, för en avsugning. Jag håller rallyn. Du, GR kom följa efter mig. Vad fan händer? Ja, precis. Det är typ på när jag håller på och grejer. They won't. Yes! Jag känner en båt. Ah, killar, nu snackar vi fan dörr. Ta den jävla hempen. Var den jävla radion var typ där, va? Gräv ner skit. Ja, det låter bra. Jag tror blå ligger där. Lukas ska ha mest kills i skadan. Va? Ja. Nej. Ja. Då får du fan känt. Man kan ha det med dem, men då bara... Ja, du har rätt. Jag ville komma dit. Jag är lite ringrasig, känner jag inte heller på två dagar. Jag spelar på skripten förut, det var ganska kul faktiskt. Vad säger du? Jag spelar på skripten förut, det var ganska kul. Mm. Oh, du spelar efter här. Det kanske inte vi ska göra här igen. Kanske. Jag har inte fått spela Talille eller kaffen, så jag vill spela kaffe. Nej, det är hemskt. Jag har gjort det i halva dagen. Nej, men vänta, jag har inte spelat kaffen en enda dag idag. En enda gång idag. En enda dag idag? Nej, en enda dag idag har jag inte varit kaff. Hallå, det är inte idag idag. Det blev idag nu. Det är alltid idag idag. Det är aldrig idag idag. Idag är det igår. Fast det beror på var man bor någonstans. Nej, alltså jag kanske inte bor i Göteborg egentligen. Jag kanske bor typ i Ryssland. Vad fan gör du där? Fredde, skyttar, bomrar, bor. Vad fan gör du där? Jag kanske bor där. Vet inte vad du? Nej. Varför bor du där? Skjut han, Trixie! Varför bor inte du där då? Ja, Trixie. Ja. Jag tycker inte om att döda. Varför spelar du spel? Ja, dra oss helvete, jag är där pacifist, jag. Ja, du har helt fel kit om du till att döda. Får du köpa Marks, eller typ... Jag har Marks, men... Ja, Narn finns också. Kan gå runt och dö, va? Får ni upp en ny rally där borta, eller? Nej, jag ser det inte som att döda, jag ser det som att skjuta på en målnolla här. Fatt på en. Ja, det är så måste jag. Till någon ja, men jag är precis i vägen där. Åh, jävla skit. Ja, men det här var helt skit på marker. Den där vägen där, ja. Har bort gamla marker. Stick markering där, vi verkar rätt. Den är ny. Lugas, stick markering med spen, med mer spray. Va? Lugas, ta den här med en handgranat. Ta den på. Kasta den. GRK, helt underbar då. Nej, jag har ingen granat. Vänta, jag ska lägga nej, ut det fast. Nej, kasta inte granat. Jag har hela jobbet. Jag la ut ammot.
Kan du skjuta Lukas eller är du efterbliven? Vad fan? Nej, jag är inte efterbliven. Han står ju där framför näsan. Ja, de är döda nu, så jag kan inte lägga något på mig nu. Men det är inget. Han står mitt i gatan. Ta eld på honom, han skjuter på mig. Han är död, han är död. Ja, men tack. Jag är också död. Vill du veta en hemlighet? Lukas är med huvudet, va? Nej, sorry, förlåt. Jag är lite arg ibland. Deras gear och skjuter ut deras egna gubbar nu. Vet man inte att man har mer handgranater som rifleman efter 120 timmar när man spelar FIFA? Tyst. Det var en dator som går på 120 timmar. Hur fan sträcker du tyngden? Lär mig inte. I år. Alltså i år. Hur gammal är du? 25, 26. Ungkött alltså, fy fan. Nej, det skulle inte jag kalla det, så jag kallar det gammaling. Nej, gammal ja. Men det... Allt är relativt, okej. Sluta snå min kart, Frank, Kai. Eller skjuter vi Mark. Ja, nu skjuter jag, vet du. Nu skjuter jag. Bra. Döda något också. Ja, jag träffar lite också. Nej, säger du. Nej, inget pek. Men den här medicen dör ju hela tiden. Ja, medic. Varför dör du då typ? Du är ju en warrior healer liksom. Nu sitter alltså, vi här och alla klagar på all. Och ingen är det någon som kan komma in hit? Nu klagar jag på hela min grupp. För jag är ensam på objekt. Ja. Jag har 17 sek. Typ tre skittare. Nu gör det. Leave me alone with you. MGD! Ja, jag följer in här också. Jag orkar inte dö. Det är ingen som tänker. Ja, tokig. Jag ligger här och väntar på det. Nej. Står en gubbe som trixar typ. Kopierna tog man ligger med mig. Hon bara, nej. Nu blir jag kränkt. Okej, dissad. Det är jättefin. Du är en liten ho. Tiger. Det är det du är. Ja, det var inget fel på vad det är. Okej, hur många timmar har ni på spelet? Lägg på nolla bakom din där. Lägg på nolla på det du har spelat, så har du min antal. Okej, okay, fan. Du måste skava en till där. Tog jag bara skit i sin FTL-ledare. Okej. Tog jag helt rätt. De är i fältet. Ja, okej. Det finns inte så många fält på den här banan liksom. Nej, men det tror jag var ganska bra där. Trixie, du får bara jobba lite nu alltså. Kom igen nu. Ja, Trixie. Jag är bakis, okej?
livslösten är på noll. Ja, fan, jag såg inte det. Shit, sorry. Tryck på den knappen igen och jag kommer aldrig... Så den tog inte till mig bra av och det... Jag var inte ens förr så... Jag glömde bort. Wow, säger du med din vaktkamera? Nej, men han är ju i alla fall. Han kan ju inte ha fått ett ger. Позовите врача! Ja, kan han det. Har du provat det? Nej. Din mamma. Vi har mer ammunition på PTR-en. Vet du hur mycket radar det tar att skjuta in en tandem på en hub? Typ? Ingen aning. Förmodligen ingenting. Nej, förmodligen inte. Fiend är sitt. Borde vara inne i byggnaden, men oklart. Ja, det är verkligen en tvärsnagga här, så jag får... Jimmy, jag är i bak. Är den ner i hubben hela vägen bara? Ja. Men kan den ner hubben då? Alltså jag måste spada. Testa. Skott kommer liksom. Ja. Kom här! Get knocked up here! Du måste börja köra tillbaka lite. Det är fint. Eller ja, abonnera. Nej. Abonnera. En sekund. Så. Ja, tack. Varsågod. Jag frågade två gånger. Ja, men jag fick ett svar. Gav upp precis när du frågade. Ja. Och så stod det en sekund och så fan jag... Så enkelt var det. Jag är den enda adminen som bryr sig om serv. I believe I can cry. I'm in even can touch the sky. Så jag höjde nyss min effekt. 55 säger jag. Jag blev skrämd när jag sköt med eget vapen för länsen. Tog jag Dixi. Vad sa du? Han är satt. Tog jag gamla rusha till mig och plockade upp mig. The fuck? Du lever nog bland dig du, Ichi. Han har ju...
De försöker skjuta ut mig. Det är som Peter, de är supertaktiska. De täcker bort sitt Ja, tror du? 60-60, det är en sekund. Fjärde direkt och strallig, 200 meter. Känns det jag som att den här snubben teleporterar på mig? Mm. Lyckas, du kan inte patcha någon. Men, vad fan? Eller, så var det två. Jag blir stor, vill jag sparka en dörr? Du kan nog tro att man inte blir sparkad. Var är utgången? Till liv! Inget efter den här matchen. Det gick bra för eller typ. Jag sitter en BTR snabbast möjliga in och sparka dörr på fientlig pub. Hemma. Ja. Kanske gick bättre på Narva, men vad är tråkigare? Japp. Lucka. Det här är grejer. Nu går jag fel. Prediction. Jo, jag kommer. Nej, det gör du inte, för det är fel. Det är en vägg. Det är en vägg i vägarna. Du har inte det. Jag hoppar ner. Nej. Ja, du löste problemet, Luke. Last man. Det är bra. Ja, Ragmas. Jag lägger ingen miner nu för tiden. Ja, vi vet att vi är 10 mer än dem. Men... jag har inte sett miner game. Aldrig. Vad är chansen? Vi gräver ner den jävla hubben hela vägen. Ja. Det har jag gjort första gången, by the way. Nej. Jag ska inte säga vad det är. Forward. Push. Man kan ju inte göra det. Push. Oh, jävlar, mycket skit jag dräckte vänster. Jag blir wrecked. Lägg ner röd. Tack. Ut. Jag kommer. Jag hade... Jag får skjuta den här på den då. Jag jävla hapen. Jag börjar gå här, va? Ställ dig jäveln, jag skjuter på utsidan. Jag hade skjutit i magen där när vi åker. Alla som står på utsidan nu kommer dö. Jag skjuter nu. Du som står på utsidan vill du dö. Så jävla ägg! Det var skitbra! Bra jobbat. Nu blir det någon match liksom. Jag dödar en. We fucking smashed it, good job man. Ja, det är riktigt bra skjutet där. Alla samtliga i skåden. Bra jobbat. Tack. Speciellt Lucas. Ja, tack. Jävlar. Jag dog 10 gånger, helt sjukt.